Jeppe! Hoppa Erik!
Kom igen nu IFK! Jag måste ju spela i byggan den här Axel!
För fan. Bra Hampus! Fan, han kom undan. Jag vet inte, han säger till domar så här, men den avlåste ju förra. Men du får titta på andra håll också. Så att du domar inte. Han är fullständig domar. Ja, för han var inte så här. Jag såg att han pekade. En allergi. Lasse, är det allergi? Nej, han blev... Han har ju fast jävla blåser i munnen, så han har inte ätit på 3 dagar. Så han ska jävla sån här protein. Tack, Ali. Nej. Vad händer? Alltså, lilltispen, han är för jävla skön. Fortsätt! Ah.
Sluta! Nej! Rickroll! Ja! Bra! Kom igen, Viggan!
Bra byggan, jättebra! Kom igen nu gubbar! Bra jobbat killar, på kanten! Kom redan, kom redan! Det här blir aldrig bra! Ja! Stör! Elliot! Vad vill du? Ja! Kom igen nu IFK!
Akta, jag går ut killar! Bra, Villa! Kasta 30 meter kan du det. Det går, det går, det går. Mitt mål. Alex, backa! Nu kör vi! Oh.
Kom igen killar, bort! Killar! Lita bara! Kom igen, jag vill! Bra! Jag hör någon. Vilka folk på det här nu! Kom igen nu! Bra jobbat! Bra jobbat! Kom igen! Vilka folk på det här nu, Vigga! Kom igen! Kom igen!
andra. Kom igen bollen, kom igen bollen. Alex, dra igång. Hej, hej, hej. Testa. Testa då. Nej, bra. Ja, men det är bra att de försöker. Killar, vi måste hitta tillbaka lite. Killar. Kom igen nu, grabbar! Kom igen nu, grabbar! Kom igen nu, grabbar! Kom igen nu, grabbar! Stopp! Up!
Vi tittar på händer!
Vigan, kom igen!